Okej. Nu räknar det. Albin. Hej. Här har vi Albin. Vad bygger du för något? Otto. Hej. Axel. Koko. Staffan. Nu filmar jag. Men du får ju ha lite speakertext också. Linda. Östen. Så still där. Ja, exakt där står du still. Bra. In med magen. Perfekt. Jättesnyggt. Och där har vi Linda som är igång. Hon har ingen mage. Så henne glider vi förbi. Så. Här har vi Johannes där vinkar. Victor. Victor. Hej. Och här har vi Yvonne. Stilig kvinna. Och här har vi Jonas. Hej. Och Linda smed förbi där. Kom här, Linda. Väldigt stor växt. Han hävdade bestämt själv att han var inte alls tjock. Han hade bara dubbla muskler. Jag funderar. Och pallarna är höga här. Och Staffan han äter. Och Östen han jobbar i sitt ansiktssvett. Man skulle kunna tömma ihop. Är det så starkt? Jag trodde det var... Och här har vi trädgården. Vanlig blossa starkvinsgrög har jag med. Men det är nog allt jag har. Nej, där har jag lite till där. Den vanliga? Ja, den får jag gott. Men det hörde jag bara inte. Jag tänkte om alla vill smaka. Men lite speciellt. Det är en liten kul beska i den.